Innan vi börjar så vill jag bara be om ursäkt att jag har fått covid-19 i ögat. Jag var hos en läkare idag och där står det att jag tämligen har covid-19 i ögoninflammationstema. Jag har fått ögoninflammation. Jag vill bara tala om det. Nu kör vi. Fan skrattar du för? Ja, du ser knäpp. Ja, det kommer den också. Tjena och välkommen tillbaka till Globalist TV. Igår så var det förintelsens minnesdag, eller som vissa säger, förintelsemytens dag. Och jag vill poängtera här och nu att jag tar inte ställning till var förintelsens vara eller icke vara. Utan jag ska bolla lite här kring hur förespråkare och inte förespråkare tänker kring det här och vad som ligger bakom deras sätt att tänka. Jag tror nämligen för att, ja, självklart så krockar det, så det är två motpoler, men samtidigt så är det så att de som förespråkar, de har läst i skolan att Adolf Hitler är det värsta som har ägt rum på denna jord, och även ja, nazismen, och det är jättehemskt och så vidare. De har blivit itutade, indoktrinerade, men de tror att det är färre är när det står i historieböckerna. Nu börjar jag låta lite som att jag förespråkar det andra, men jag har inte läst på om förintelsen alls. Men jag har börjat se mer och mer hur vår historia är ändrad eller påverkad för att påverka människor framledes från, beroende på om det handlar om andra världskriget och framåt, eller vad det nu kan vara historiskt sett. Det är det handlar om. Därför så menar jag att människor som tror att förintelserna ägt rum, de gör det för att det är så stora projekt att se alla gaskamrar, se alla platser, och kan verkligen i den hemska bild föreställa sig de här avrättningarna på vad de säger är 6 miljoner judar. Och är det sant så är det jävligt tragiskt, och självklart så tycker jag det. Men om man går över till de som inte riktigt tror på förintelsen, så är det så att de har, jag har lärt mig det på vägen, när man har mött högerextrema som man har pratat med, och man har trott, men vänta, du gillar Adolf Hitler, är du dum? Jag var på samma sida, jag var på den andra sidan också. Väldigt enkelspår och indoktrinerad. Men någonstans så finns det logiska förklaringar varför högerextrema tänker som de gör när det kommer till, vad ska jag säga, deras syn. Alltså, man kan inte vara så enkelspårig och tro att förintelseförnekare är som de är för att de ogillar judar, utan de tror på en judisk konspiration, till exempel bland banker och bankier, alltså folk som har kopplingar till makt, och att det är många, många människor med makt som har judisk börd, och därför så är det en samling av judar som de stör sig på, att det här är problem i världen. De vill ha världen till en bättre plats. Sen kan inte jag säga för var en som, om de vill ha ett tredje världskrig och de ska verkligen ha det så som de, som allmänheten ser nazister som. Det kan jag inte svara på. Men jag har förstått att nu när jag mer och mer har märkt att det finns väldigt många judiska personer som har makt, att, men jag själv går ut efter att människor är judar, det är möjligt, men att de har makt och att de inte ska ha makt, det är det jag går inte runt och pekar på att du är jude, jag tycker inte om dig, utan jag säger bara att du har makt och du missbrukar den, du är en ond människa, det är det jag stör mig på. Det är det som är relevanta för mig, för det finns ju människor med makt som inte är judar, och då blir det här. Sen kommer det säkert folk som förespråkar båda sidorna kommentera, får ni gärna, jättegärna göra, för att jag är inte så påläst, men jag märker hur
genom att jag inte är partisk på någon sida så ser jag hur båda sidorna jobbar. Och det har jag börjat mer och mer förstå då. Och George Soros till exempel, som har judiskt påbrå, han ogillar jag för att han ser till att störta nationer och stjäl pengar och tjänar pengar på att nationer går i stöpet, alltså helt enkelt. Därför så gillar inte jag honom, men jag skiter fullständigt om han ljuder eller inte. Nu då kan vara det, och då är det så. Och ja, så jag tycker det är intressant att människor hakar upp sig bara. Du är nazist, du är antisemit. Nej, det är kanske inte alltid det handlar om, utan de som är pålästa och kanske är åt nazisthållet, de har en syn som sträcker sig längre än nazisthållet. Även om nazism är det värsta som har ägt rum i världshistorien, vilket inte stämmer om man ska räkna till antalet döda människor. Nu kan vi snacka kommunism, men det är en annan femma. Så att där har vi kruxet i det hela, hur folk sträcker sig bara dit näsan år och det, och bara, du är nazist och där kommer kortet. Och de har ingen vilja eller kraft att förstå, eller vilja förstå. Därför jag liksom tycker jag alltid att han är verkligen skittråkigt. Och därför så har jag per automatik hamnat lite utanför. Och därför så har jag liksom kunnat se med egna ögon hur de här sidorna jobbar. Men nu på vägen, till exempel samma med när Jurelina var här, så lärde han mig också, eller bekräftade, för det hade jag hört sedan tidigare, att frimurarna, som är en jävla makt i samhället och världen, de har ju sett till att Hitler kom till makten, och även att för koppling till Hitler till CIA i USA. Det är inte många som pratar om, förutom vi på den här konspirationsteoretikersidan. Vi pratar om det, vi nämner det, för att mer och mer fakta kommer med tiden och man kan inte bortse från det längre. Och då tänker jag, vänta nu, om de har ljugit om det, vad har de ljugit om mer? De har ljugit om massor i olika sammanhang. Och jag ska avsluta nu, jag ska inte bli alltför långlandig, så tycker jag det är fascinerande varje gång, för jag börjar tröttna på de här. Och det är också satanistiska grejer som folk inte tänker på. Jag har fått lära mig lite av en vän till mig som är kristen på. Och han påtalade då att traditioner, det är ingen bra grej. Men då blir det per automatik en tradition att är till exempel att fira födelsedag till exempel. Men också de här traditionerna att ja, nu är det minnesdagen igen. Det är indirekt en satanistisk grej som de håller på med. Men då som, för jag har sett flera på sociala medier som delar och hyllar och, eller minns 27 januari förintelsens minnesdag, och de vet ju inte bättre, och de gör sig, problemet är också att de gör det för att de ska känna att de mår lite bättre, för att det är deras samvete det handlar om. Så det är en ren och skär egoistisk grej de gör också. Därför känner inte jag riktigt för att hylla någonting, speciellt om historien är ändrad. Jag säger inte att förintelsen inte ägt rum eller om den har det, utan jag säger bara att stämmer verkligen allting som har sagt i våra historieböcker som vi har fått lära oss. Det är bara det jag säger. Därför så blir jag så här, jag tänker inte delta i någonting som jag inte 100% kan lita på. Därför att information om andra viktiga saker i vår historia har faktiskt visar sig inte stämma. Då kan inte jag lita på allting. Men det är återigen, det är så kul. Och jag brukar nämna det, för jag tycker faktiskt att det är roligt. För att så fort George Floyd till exempel, när han dog, så hyllade folk honom. Och det var tragiskt. Och Black Lives Matter, tjoho. Nej, det är ingen som pratar om George Floyd idag. Det där är någonting som säger, jag ska stå upp för de svarta rättigheter. Jippie, och jag är så stolt över mig själv som kan vara på den politiskt korrekta sidan. Jippie! Nej,
du är bara en hycklare för att du har inte pratat om Josef Lorgsen sen han gick bort, utan det där räckte bara. Och då kommer vi tillbaka till George Soros, det vill säga han som finansierade Black Lives Matter och upploppen som hände kring George Floyd. Och George Floyd är en psykologisk operation för att väcka ilska mot vita män och vita människor rent generellt. Och där så spinner det på polarisering mellan svarta och vita. Men de som hyllar George Floyd har gjort det. De som hyllar judarna och i samband med förintelsens minnesdag, de hatar nazister, de hatar vita män som har gett svarta män. Det är för att skapa reaktion, skapa ilska, skapa problem. Problem, reaktion, lösning. Så enkelt är det. Så där har vi min reflektion till det hela. Och jag hade tänkt spela in det i samband med minnesdagen, men jag sket i det helt enkelt för att jag kände att nej, jag vill inte göra det på den rätta dagen helt enkelt. Det var allt för ikväll och förhoppningsvis på lördag kommer jag och Perra göra en video, en kortare video och med lite annorlunda touch, men vi hoppas att det kommer bli av i alla fall, och blir det inte av så ber jag om ursäkt på förhand. One, two, peace.